med locket. Upp med locket. Upp med locket. Har man en vignett i ett program så har man. Men titta på de där skyltarna. Inte kan det vara upp med locket i Malmö stad heller. Någonstans mellan Värnamo och Jönköping. Vi står som ni ser vid E4 med sin tunga trafik. En trafik som är så tung att de flesta samtal är omöjliga i bullret. Skillingaryd, Småland. Ett samhälle på 4000 invånare. Hit kom vi åkande en afton i oktober. Vi svängde av på Tofterudsvägen. Och allting liknar Småland i Sverige. Vi finner röda trähus. Vi finner björkar. Vi finner några småföretag. Vi finner ett frikyrkokapell. Och vi finner en övergiven nykterhetslås. Vi har parkerat våra stora inspelningsbilar så diskret vi kan. Mellan nykterhetslåsen och soldathemmet. Ja, i Skillingaryd är man van vid soldater. Där bakom någonstans ligger det stora, riksbekanta skjutfältet. Vid den här tiden på året så brukar det vara höstmanöver. Men det är ont om pengar i Sverige 1978. Höstmanövern inställd i år. Vi har stämt träff med en del av ungdomen och en mindre del av de äldre på just denna nykterhetslås som har ställts till vårt förfogande denna kväll.